Ja, du fick en där va? Nej, inte. Nej. Oh, en LOV, LOV, snack bara, skjuta ut. Missa. Han har ju också rättar. Ja, jag har försökt att ta dem. Ja, nu tappar vi Shirley, måste vi ha tillbaka den. Nej, vi kommer inte att vinna det. Ja, det var nära. Det var nära. Det var en jäkla bra återuppen. Ja, jag kommer inte ens över räcket här. Ja, det är sjukt. Disable på honom. Ryk han ut. Wow, då var han LV på väg mellan Charlie Delta igen. Fidiax. Ja. Lala. Jag har legobajs, folk. Vad kan du ha skett eller? Vad blir han av? Helikoptern eller? Han är snurrar här runt. Ja. Ja. Good game. No.